Du går ett helt år och väntar på sommaren och sen inser du att det är ohållbart varmt. Ska det behöva vara så här? Nej, nej. Så där ja, nu kan jag dricka kaffe med lite värdighet. Det finns. Fläktar. Och det finns luftrenare. De två behövs i kombination. För att om man som mig är ganska allergisk. Så vill man inte öppna fönstren. Jag kan informera att min kära hustru att öppet fönster är omedelbar skilsmässa. Det är helt fruktansvärt man allergi. Jag hatar det. Gräspollen. Så det är just nu. Därför så. Vill man ju då ha fläktar för att kyla ner, svalka. Samtidigt då som vi behöver luftrenare då för att ändå ta bort den pollen som ändå kommer in genom självdrag och så vidare. Men varför kombinerar man inte dem? Ja, det har Dyson gjort. Så om vi går och tittar på Dyson Hot and Cold. Fjärrkontrollen sitter fast med magnet. Inte helt olik Imac G5 om det är någon som minns den. I övrigt så är den då silverfärgad. Den är i plast. Lite lustigt dock att den har transparent plast här. Jag vet inte varför man har gjort det valet. Eh, likadant här bak. Eh, inte jättesnyggt. Vi sätter den på auto här. Fler knappar förutom auto-knappen här är egentligen allt vi såg i appen. Vi har nattläge, vi har att vi byter fläkt. Håll att den går bakåt istället. Oscillering, Oskalering. Här har vi timer. Autoknappen vi precis använde. Kyla. Fläktnivåer. On-Off. Information. Och där har vi då någon form av nattläge. Själva enheten i sig är förvånansvärt lätt. För Första tanken när jag packade upp den var att den var ganska plastig. Men det är klart, den är betydligt finare än någonting annat i fläktväg. Den kostar nämligen strax under 7000 kr. Vi kan vinkla den så här. Det krävs manuellt. Så här jobbar vi egentligen inte utan då använder vi appen eller kontrollen. Filtren har vi här bakom. Här har vi HEPA-filter och här har vi kolfilter. Finns också på baksidan här. Luften den kommer härifrån. runt här. Här är det faktiskt inget hål. Det bara för Och skull. Och sen givetvis då att vi kan vända luftflödet och köra ut här. Här har vi start och på-knappen. Och sen då om vi trycker i här så kan vi växla mellan de olika informationen. Luftfuktighet. Här ser vi då filtren De olika. Hur mycket som är kvar. Att den har wifi. Ja, någon form av Luftburna onyttigheter visar den. Där har vi över 24 timmar. Där har vi PM. Eh, alltså saker som är jätte, jätte, jätte små. Hur det så till med det. Eh, typ bakterier och vissa virus. Och så. Virus kan vara ännu mindre tyvärr. PM10. Det är pollen. Ondskan själv. Och här har vi då andra typer av mer skadliga ämnen. Vi ska gå igenom dem strax. Där har vi då eh, utsläpp från bilar till exempel. Och där har då temperaturen gått ner. Det också att det är väldigt sällan jag har fjärrkontrollen på. där Utan den ligger ju här till övriga familjen. Själv så jobbar jag väldigt mycket med appen. Om vi börjar utomhus här kan vi se att det är ett lågt luftkvalitet. Eh, alltså luftkvalitet är hög. Eh, är alltså omvänt. Ju lägre ju bättre. Det är 19 grader ute. här. Det började regna mitt under inspelningen så det var ju nice. Vi har alltså en luftfuktighet Relativ luftfuktighet på 93 procent. Det är just för att det regnar. Här har vi det förbaskade gräset. Medium. Alltså ganska högt. Men lågt på trä. Alltså björk. Där har vi då, ser vi att vi har 11 mikrogram per kubikmeter. Gränsen för. Elaka partiklar. Vi ska alltså inte ha ett genomsnitt på högre än 10. Men det är alltså på årsbasis. Nu är det ju skyhögt här just för att det är mycket pollen ute. Vi kan se en förklaring här till allting. Um. Inomhus således så har vi bra wifi-täckning. Vi har bra miljö här inomhus. Bra står det här. Bra står det här. Vi har 25 grader. Vi har en relativ luftfuktighet på 64 Inomhus ser vi att vi har noll stycken mikrogram elaka partiklar per kubikmeter. Däremot har vi lite hög eh, nivå av NO2. Och då kan vi Då vad NO2 betyder har vi här borta, kvävedioxid och oxiderade gaser. Alltså avgaser från bilar. De här luftburna partiklarna eh, som är 2,5 mikrometer stora. Det är rök, bakterier, allergener står det här. Vissa virus. Virus kan vara mindre tyvärr. Synd så här i Corona-tider. Um, här har vi då pollen. Det är alltså en uh, storlek på 10 mikrometer. Och just pollen är ju det vi känner av. Det, det är det som är det mest jobbiga. Det andra. Ja det finns där. Det ska också sägas att uh, luftburna partiklar det som kommer ifrån allting annat än pollen. Det har faktiskt minskat genom åren. Så att eh, det är bara här nere i Skåne som det kan gå över gränsvärdet ibland. Men eh, miljön blir bättre. tror det eller ej. Största utsläppet av den här typen av storlek av partiklar det är faktiskt eh, citage och så. Vi kan se lite statistik hur det har varit. Fördelen då med att ha den här fläkten det är att just när det kommer till eh, de här partiklarna. så... ja. Hela jobbet är att ta bort dem så att det är alltid lågt. Vi kan se veckovis här. Ligger väldigt lågt. Medans då så fort man öppnar fönstret så kommer det öka. Temperaturen. Ja, det kan ni, kan ni ju se här. Skönt, Skönt. minskar idag. Ser att det varit veckovis då. Här. Så har vi olika scheman vi kan lägga till. Hur den ska jobba automatiskt. Till exempel är det nice med fullt blås på. Eh, när vi inte är här så att det kyler ner lagom till vi kommer hit. In. Här har vi då fjärrkontrollen. Av, på. Upp och ner med fläkten. Värmen där. Ser vi här hur luftflörets riktning kan ändras. Eh, och sedan har vi då den här oscilleringen. Det är rätt nice att kunna styra den på det sättet. Får den att den går runt. 180 grader. 90 grader. 45 grader. Av. Snabbt här då. Till att lägga till en maskin till. Vi har faktiskt en till men den är inte inkopplad i appen. Den har ingen appstöd. Det är synd. Och här skulle vi så gärna ha sett en stor Google Home också. Men det gör det tyvärr inte. Utan det är bara Alexa. Som. Eh, Används av Dysons produkter. En stark rekommendation är att fixa det. I övrigt så, så har jag inte så mycket negativt att säga. Det är väldigt trevligt med en fläkt som drar runt den rena luften i rummet på ett helt annat sätt än vanliga luftrenare som liksom kör upp luften och bildar någon form av bubbla av ren luft medan den här cirkulerar. Hon pratar inte så mycket kvadratmeter. Eh, men jag har fått tag på att en sån här klarar 27 kvadratmeter. Ungefär. Så att, eh, den tar ju dröm. Nu drog den igång lite. Nu känner den av någonting. Fördel med autoläge. Dock är det ju så att precis som jag har märkt egentligen alla luftrenare. Så eh, just autoläget. Um. Alltså den har svårt att känna av. Pollen från, alltså om jag Om jag Först hade den i det här hörnet där borta längst bort. Och då, då tror jag liksom att den skulle kyla ner och cirkulera luften lite bättre. Men, men, men det är ju ingen AC på det sättet. Så att ju närmare man sitter ju mindre behöver den, fläktarna gå på högvarv. Så att då är det lite tystare. Och sen är det ju så här att den kan ju stå där borta och ha det gött. Liksom, i, I ett helt pollen, pollenfritt läge. Medan det finns lite mer här borta. Då. Så man får känna av och så får man anpassa lite. Den stod i sovrummet tidigare. Men jag fick möjlighet att testa en sak som jag upplever fungerar ännu bättre i sovrummet. Så att, eh, vi går dit. Välkommen till mitt sovrum. Det är här magin händer. Och här har vi Dyson Pure cool med Även den med en magnetupphängd fjärrkontroll. Så här Och här är fjärrkontrollen ganska så mycket mer viktig då med tanke på att det är det enda sättet att styra den. Och den har heller inte så många funktioner. Vi har upp och ner på fläkten. Vi har off. Vi har en liten information där, om, där vi kan se skicket på luftfiltret. Och sedan oscillering här då. Och sen en timer. Och vi kan då, nu går luften så genom utsug, utsugning. Ut, utluften så. Vi kan också dra upp den så, så att den går rakt upp i taket så här. Så köpläge då. Ja, priset på de här gör ju att de inte ta slut riktigt lika snabbt som de här fruktansvärda billiga på eh, random elkedja. Den här kostar 3,2 Det är ju mindre än halva priset jämfört med det andra. Den här är ett helt självklart val att ha i sovrummet. Då tänkte, men, men det är 3 ja, och 2 Det är liksom billigare än att köpa en fläkt och en luftrenare. Om det ska vara lite kvalitet. Dessutom är den här faktiskt riktigt, riktigt snygg. Den andra. Den som kostar strax under 7000 Ja, det är ju ett privilegium att ha råd med en eh, fläkt ihop med lufttränare för det priset. Eh, har du det så är det ett ganska självklart val om du inte har möjlighet att installera en AC. Kom ihåg nu att på tavla AC är förbjudet enligt SS deklaration av estetiska riktlinjer. Ni vet den står där och så ska man liksom ha en grej ut fönstret tejpat också. Då, liksom halvöppet. Nej, bort! Så det här är estetiskt korrekt. Och har du som i lägenhet eller du hyr sådär så, där, så har du, får du absolut inte installera en fast AC. Så då har du den möjligheten och har de pengarna så löser den väldigt, väldigt många problem. Den är effektivare att ta bort pollen. Det är ju framförallt pollen vi vill ha bort. Resten. Liksom, miljöförstöringen eh, som kommer in i våra hem. Dels är det så lågt och det är minskande. Och dels är det liksom ingenting som aktivt påverkar oss egentligen. Men just den här. Kliande till halsen, ögonen. Den här tar ju bort det, samtidigt som den svalkar. Jag personligen har jag nog köpt två sådana här kanske. En till eh, ...här, sovrummet. Och en till arbetsplatsen. Jag är helt nerförälskad i den här smidiga lilla saken. Det är eh, toppbetyg. Synd att inte ha anslutning till appen i sig. Men... Det gör inte riktigt lika mycket här. för den här är liksom Man kommer ju väldigt nära. Det hade till och med kunnat vara mer knappar på, på fronten istället för fjärrkontrollen. Den är rätt. Jo, Fjärrkontrollen hade kunnat gärna, få så här självlysande eh, i mörker. Det hade varit trevligt. Det kan jag säga. Den är lite svårare ibland att <gum> komma ihåg knapparna. När man liksom halvvaknar och vill ställa om den. Och så där. Det här kanske också vara trevligt med ett automatläge. Så för dig, dig som har råd att uppskatta estetiken. så eh, är det bara att shoppa loss? Vill du göra det så finns det länkar i beskrivningen till Prisjakt denna gången. Som visar eh, var de säljs och till billigast pris. Dyson säljer de själva direkt. Det finns också vissa återförsäljare. Har du frågor runt det här? Ställ gärna dem i bubblan.teknikveckan.se. Har vi bytt domän nu. Förut var det kom. Det funkar också med en huvuddomän med SE. för frågor jag vill du att vi fortsätter göra sådana här videos? Um, så bli gärna Patreon. Ha det bra så hörs vi och syns vi. Hej.